strategikonsult som är på digitaliseringsdagar och ska prata ledarskap. Det är lite intressant, men det hänger faktiskt väldigt väl ihop det här. Vi är ute varje dag och träffar er, alltså kommuner, landsting, länsstyrelser, statliga verk. Och vi är med i er utvecklingsresa. Vi är med, följer, stöttar och ibland driver. Så vi har jobbat väldigt länge under många år med den här digitaliseringsprocessen som för min del startade på 80-talet när ERP-systemen kom in. Så att den är inte helt ny. Kanske lite snabbare, men den är inte helt ny. Vi har levt med det ganska länge. Och vi har gjort en stor reflektion som vi faktiskt tänkte prata om idag. Om vi utgår från den här effekttriangeln, nu tänker vi att vi är allihopa exekutiva chefer eller förvaltningschefer eller till och med enhetschefer, så ska vi leda och styra en verksamhet. I den här verksamheten, den lutar sig på tre ben. Dels är det riktningsperspektivet, ni vet, vision, det är mål, det är strategier och lite mer nedbrytning i organisationen, så vår röd tråd i hur man arbetar med det här. Det strukturella perspektivet, det är sånt där som vi har väldigt lätt att ta till oss. Organisationsstrukturer, processer, stödsystem, arbetssätt. Och så kommer det där konstiga tredje benet, kultur. Alltså ledarskapet, medarbetarskapet, värderingar, förändringsledning. Allt det här ansvarar man för, allt det här brottas med varje dag som ledare. Och som medarbetare när man inte jobbar i organisationerna. Allt det här täcker in. Och ändå så driver vi de här projekten som vi pratar om här nu. De här i kanske bara två av de här tre perspektiven. Och det är lite där vi ska prata och se. Varför uppmärksammar man inte kulturbenet mycket mer? Vi vet ju att kultur käkar struktur till frukost. Det är, så här ser det ut. Varför är det så lite fokus på att jobba med medarbetarskapet, att få med sig organisationer runt om här? Vi lägger hur mycket tid som helst, och jag tillhör ju själv konsultsidan, det vill säga att marknaden, vi ligger oftast här på struktursidan och matar och försöker påverka. Det är IT-system och det är processkartläggningar och annat sånt där. Men det är på kultursidan som slaget står sedan väl inne, om man har en bra strategi. Och kanske inte bara en digital strategi. Jag tycker Stockholms stads IT-direktör, ni som lyssnar på henne i morse, satte fingret på det väldigt, väldigt väl. Många organisationer saknar en väldigt bra strategi. Många organisationer har börjat jobba med en digital strategi, men den är inte kopplad till den överhängande strategin. Där ligger ett stort jobb. Där har att de använder sig av strategikonsulter emellanåt. Men nu ska vi prata kultur. Hur bygger man då såna här högpresterande organisationer som kan målstyra på ett bra sätt mot de här strategierna? Och då är min kollega Maria allra bäst på det här, tycker jag. Så att jag går och sätter mig, så är scenen din. Ja. Varsågod. Tackar. Bara så att vi har lite koll på tiden. Annika, när ska jag vara klar? Du ska vara klar 16.20, tack, eller 16.23, ja, om vi ska hinna. Jag vet inte hur skarpbyggd du är, men det finns en liten... Ja, jag ser nästan liksom... Ja, det här sitter publiken. Nej, jag ska. Ja, det är bra. Hej, hej. Den är jättesmå, digitala. Ja. Men om du vill, men vi ska sluta 16:30, så att om vi tillåter 6-7 minuter för frågor på slutet. Okej. Okay. Jättebra. Ja, bra. Just det, mitt namn har ni fått, Maria Thornberg. Jag har jobbat med att forska lite grann inom ledarskap. Och det som drev mig när jag började forska för typ 8-9 år sedan, det var att jag ville veta vad är det som gör skillnaden. För om jag frågar er vad är ett bra ledarskap, så svarar ni alla rätt på det. Men att sen utöva det i vardagen, i mötet med varje individ och i varje situation, det är en utmaning. Och ju mer jag forskade, ju snurrigare vart jag. Men jag tänkte att jag ska sätta er på kartan först, för vi är just nu inne i någonting som forskarna kallar för paradigmskiftet. Har ni hört talas om det? Det synen på vad ledarskapet står för och hur det bör utövas håller på att förändras i grunden.
Bara så att ni får en liten blick på vad som har hänt, vad vi har bakom oss och var vi befinner oss och vad vi har framför oss. När man började forska på ledarskap för typ 100 år sedan, då forskade man på vem. Det vill säga, man försökte hitta vilka egenskaper en ledare borde ha. Vad ska vi leta efter för egenskaper? Så det var fokus på chefen och chefens ledarskap. På den tiden fanns det ingenting som hette ledare, utan då sa man ju chef. Sen presenterade man en uppsättning med egenskaper. Och det här gjorde man på 50-talet och det var under stort pompa och ståt. Och forskarna var väldigt glada och nöjda. Det var bara det att då var det någon annan forskargrupp som sa att det där var ju jättekonstigt, för de där egenskaperna som ni nu har hittat, de har ju alla. För det var ganska allmänna egenskaper som någorlunda smart, intresserade av andra människor, det är okej och bra om man är lite utåtriktad och så. Så att man kunde liksom inte hitta någonting. Och då började man istället att forska på vadet, på beteenden. Så på 70-talet, slutet på 60-talet, 70-talet, då var det mycket fallstudier som man filmade chefer och man förföljde dem i vardagen med papper och penna och antecknade vad är det de gör, och så satt man och jämförde det sen. Och så tänkte man att nu kommer vi ju hitta det här, vad är det som gör skillnad? Och det gjorde man inte. Man kunde inte hitta någonting kopplat till beteendet heller. Sen hände det någonting faktiskt 1985, och det här är startskottet på det som vi idag kallar för paradigmskiftet. Då presenterades en ny ledarteori i USA som heter Transformational Leadership. Har ni hört talas om den? Som en parentes ska jag bara säga det att all forskning, det kommer aldrig någonting nytt inom beteendevetenskapen, för det här sorterar ju under beteendevetenskapen. All forskning bygger på tidigare forskning. Och det innebär att man kan inte presentera nya saker som ingen annan har presenterat. Så det bygger väldigt, väldigt sakta. Så den här ledarteorin, den bygger på andra stora teorier, som till exempel situationsanpassat ledarskap. Den har ni hört talas om? Har ni? Hallå? Det har ni. Bra. Det som är skillnaden egentligen, det är att här tog man fram ett mätinstrument. Och det är det här mätinstrumentet som är starten på det här paradigmskiftet. Och vad kunde det här instrumentet mäta? Jo, det kan mäta tolkningen av ledarskapet. Det är det som är det nya. Det vill säga att hela det här paradigmförskjutningen handlar om att man har insett att ledarskap handlar väldigt lite om vem jag är och också ganska lite om vad jag gör. Det som har betydelse är om jag som ledare kan säkerställa att det jag säger och gör tolkas av dem jag leder på rätt sätt. Det är det som är själva paradigmskiftet. Och det innebär att idag när man forskar på ledarskap så forskar vi inte så mycket på ledare längre. Utan vi forskar på hur ledare uppfattas och framförallt den effekt de kan åstadkomma utanför organisationen. Vill du att jag ska klara mig? Det var ett skämt. Nu är vi inne i nästa steg. Det här är jätteintressant och det är det här som jag kommer att prata om lite grann fram till 16:23 eller 16:20. Nu är vi inne på varför. Och för mig blev det här ett uppvaknande när jag kom i kontakt med neurovetenskap, alltså neuroledarskap. För har man forskat som jag har gjort, jag har forskat mycket kring ledarskap, konkret, vad är det i vardagen som chefer gör som leder till en effekt. Jag har också forskat på ledningsgruppsarbete ganska mycket tillsammans med Försvarshögskolan där jag har varit, vad heter det, inte student, doktorand på deltid. Så ju mer jag forskade och ju mer jag läste och ju mer jag skrev, ju snurrigare vart jag. För frågar man en psykolog så har de ju svaret. Frågar man en beteendevetare så har de svaret. Frågar man konsulten Y så har han svaret och frågar man konsulten B så har hon svaret. Så att det fanns så himla mycket svar.
men väldigt lite frågeställningar. Det som jag har fastnat för när det gäller neurovetenskapen, det är ju att det handlar om varför. Varför beter sig människor som de gör? Och varför gör vi det vi gör? Vad är orsaken till det? För kan man liksom ringa in det, då kan man ju börja snacka om att utvecklas. Så det är jätteintressant. När man pratar om neuroledarskap så pratar man egentligen om att vi människor, alltså vår hjärna styrs av två motpoler kan man säga. Den ena är att ständigt skanna av omgivningen för att undvika det som vi uppfattar som hot. Eller det som hjärnan uppfattar som hot. Det är alltså allting som skiljer ut sig på något vis. Och det andra är att vi söker hela tiden kickar eller lätta belöningar. Det är därför vi sitter i mobiltelefonen. Inte för att jag nu ska hålla tiden, utan vi sitter och kollar för att vi tänker att det kanske dyker upp en litet pling, en litet mejl eller något trevligt sms. Alltså en belöning. Det här har också gjort att idag har man omdefinierat, vad är ledarskap? Jo, det handlar ju om att få människor att gå ifrån det här hottillståndet, för då är vi handlingsförlamade. Till att vi mera är att vi söker efter belöningar eller öppna för möjligheter. Det är det ledarskapet handlar om. Vi får förståelse för varför vi gör som vi gör och som sagt, och varför vi beter oss som vi gör. Vi arbetar med vår natur istället för mot den. Nu är vi ju som vi är. Vår hjärna styr ju allt vi gör. Allt vi gör medvetet och allt som vi gör omedvetet. Och då kan man lika gärna börja lära känna hur det här systemet funkar, för då är det lite lättare att växa med det. Och att bli mer kortikal, det är ju att, jag ska visa en bild sen, men det är liksom att börja använda den främre pannloben. Det är den som gör att vi kan tänka, planera, förutse saker och styra oss själva. Och att vi helt enkelt då kan börja använda våra resurser smartare. Så gillar jag ju det här att det är forskningsbaserat. Och det här är ju det jag kallar för hardcore forskning. Här finns det ju konkret biologiska bevis på att det är det här som händer i hjärnan. Det är det här som händer i kroppen när vi gör de här sakerna. Och kan vi få lite mer kunskap om det? Ja, då kan vi börja leda andra människor på riktigt. Och även leda och förstå oss själva. Som sagt, det är de här två motpolerna som styr allt vi gör, medvetet eller omedvetet. Att vi försöker undvika hot och vi försöker att söka belöning. Så en liten kort anatomisk lektion då i hur det här fungerar. Den delen av hjärnan som vi har här framme, den här största delen, det är där vi har våra tankar och framförallt här framme i pannloben. Det är där vi planerar, det är där vi fattar beslut, det är där vi också kan behärska oss själva. Sen har vi det som här som kallas för det limbiska systemet. Det här är amygdalan, det är vårt känslocentrum. Utan amygdala skulle vi inte kunna reagera känslomässigt överhuvudtaget. När den blir för överhettad, det är då vi reagerar snabbare än vad tanken säger åt oss att du borde inte reagera nu. Och jag ska ge ett litet exempel på hur det kan se ut. Titta här, man är ute och går i skogen, va? Och så plötsligt ligger en orm där. Har ni varit med om det? Eller man tror att det är en orm. För hjärnan struntar ju om det är en pinne eller en orm på riktigt, eller om den här, om det är en plastorm från Buttericks. Den reagerar ju ändå. Och vi rycker till. Och så känner man hur det pirrar sen ut i händerna och armarna. Då är det amygdala som har reagerat. Och förr i tiden så var ju det här viktigt i vår överlevnad. De som hade känsligast amygdala förr, det var de som överlevde längst. Idag lever vi i en annan miljö, så att en överhettad amygdala som pumpar ut adrenalin och kortisol, stresshormon,
det får oss att må dåligt istället. För att det är så himla mycket intryck idag. Hippocampus ligger precis i närheten av amygdala, och hippocampus behöver vi, för annars hade vi inte kunnat lagra minnen. Så att de här två hänger ihop. Utan känslor så minns vi inte. För mycket känslor, då minns vi inte heller. För då får man en blockout eller man blir chockad. Det som händer när det här systemet sätter igång och tar över och börjar spruta ut stresshormonen adrenalin, det är att det stänger av mellan de här två delarna i hjärnan. Alltså vi kan inte vara limbiska, som man säger. Vi kan inte reagera på den där ormen samtidigt tänka. Tänker gör vi när vi har reagerat klart. Så de här två går inte ihop. Så antingen reagerar vi eller så kan vi tänka och fundera och planera. Och det här kan vi öppna upp genom att vi kan reflektera. Sen på andra sidan så har vi vårt belöningscentra som är då motsatsen. Det är det som får oss att bli glada, öppna, kreativa. Vi känner tillit till andra människor och så vidare. Det är det som utsöndrar bland annat oxytocin. Det kan man köpa på spray, vet ni det? Ni kan köpa tillit på sprayburk. Det är väl en väldigt bra affärsidé. Det som är intressant med hjärnan och hur den fungerar, det är att när vi bedömer och läser av människor som vi tycker om, då använder vi ett system som ligger nära det här belöningscentret. När vi läser av och bedömer och umgås med människor vi inte tycker om, då använder vi ett annat system som ligger nära det här hotsystemet. Så det är väldigt intressant. Och det här sker ju omedvetet. Vi har också 5 gånger fler närbarnare som just läser av hot och möjligheter. Alltså vi är snabbare på att hitta hotfulla situationer. Vi är snabbare på att hitta det som är fel hos andra än tvärtom. Och det här är också från början en överlevnadsstrategi. Så det är inte så konstigt att det är så. Så, allting som jag säger här är forskningsbaserat. Ni som vill och är intresserad av att eventuellt få bilderna av mig, ni får skriva upp min mailadress som kommer i slutet och så får ni presentationen. Är det okej? I den ligger också lästips och alla de forskningsstudier som jag hänvisar till. Skulle du anställa någon som ständigt söker efter kickar, som säger det på intervjun, ja, jo, med tålamod har jag, men jag vill ha ständiga kickar också. Skulle du anställa någon som du redan från början vet presterar på halva sin förmåga? Skulle du anställa någon som röker cannabis på mötena? Som hela tiden tror att personen är jagad, ständig stress, ständig på flykt, har en känsla av att jag hela tiden måste skydda mig. En 8-åring. Det här är intressant, för allt det här är resultatet av att vi multitaskar, att vi håller på med två saker samtidigt, framförallt på möten. Det är det här som händer då. Vi vet att IQ minskar med 10 enheter om vi sitter och mässar samtidigt som vi är på ett möte. Och vi har inte förmågan att fokusera på två saker samtidigt. De som påverkas mest av när man har testat det här, vad händer med människor som gör två saker, som sitter och mejlar, smsar och är på möten och så vidare. Det intressanta är att de som tror att de är duktiga på att multitaska, ni kanske känner någon granne som är det. Ja, men jag är rätt bra på det. De är sämst. Det är jättefascinerande. Man har också gjort studier där man har sett att bara genom att lägga en telefon på bordet, en avstängd telefon på bordet, så tar det ungefär 40% av uppmärksamheten i rummet. Så det här kan man ju ta med sig och fundera lite grann på. Är vi bra på att multitaska? Och kan vi göra då på ett annat sätt som gör att vi bygger in det i systemet, till exempel när vi har möten?
sägs att vi använder 80% av vår hjärnkapacitet till att fundera på oss själva, mest oss själva, men också andra, hur vi relaterar till andra. Och när vi störs i vårt fokus så är det vanligaste tanken vi störs av, det är att vi börjar tänka på oss själva. Och sen i andra hand i relation till andra människor. Ni ska få göra en liten övning nu. Blunda. Föreställ dig 5 personer på din arbetsplats som du har omkring dig. Beskriv för dig själv hur de här förhåller sig till varandra. Deras styrkor, karaktär och om de är pålitliga eller inte. Det var kul konferens när alla satt och sov. Nu får ni inte så himla mycket tid på er, men var det lätt eller var det svårt? Det är ganska lätt, visst är det? Det här har vi ju inbyggt i oss. Vi föds ju med den här förmågan att ständigt läsa av vår omgivning. Och framförallt med betoning på det här sista, kan jag lita på den här personen eller inte? Om man lägger på det här sen, blunda igen och föreställ dig samma personer och försök att svara på vad heter deras föräldrar? Vad gick de i skolan? Vad läser de för tidning på morgonen? Och vad gillar de för mat? Så det intressanta här att det är oftast väldigt mycket svårare, för det bygger på att vi har ett intresse utav den andra människan. Så att vi vill veta det här. Men den andra delen, att läsa av karaktärer, om jag kan lita på människor, det sker med automatik. Det här med att tillhöra en grupp eller inte, det är på liv och död. Det är en överlevnadsstrategi. Idag har man visat i forskning att det som händer i kroppen och i huvudet när vi blir utstötta eller exkluderar ur gruppen, det är lika starka känslor som att vara rädd för att dö. Så därför kan man verkligen säga att det är på liv och död. Vi vet idag att utanförskap, det skapar smärtförnimmelser. Så att man, det där, har ni en grupp där ni jobbar, där ni börjar se att man börjar knapra värktabletter, huvudvärktabletter, så kan det vara därför. För det utsöndrar smärta i kroppen när vi inte är inkluderade i gruppen. Det ökar stressen förstås, och det höjer blodtrycket med så mycket som 30 enheter. Ensamhetskänsla. Och det skapar inflammationer i kroppen. Så det händer jättemycket. Den här forskningen kring hur viktigt det är att vara en del i gruppen och känna tillit och kunna samarbeta, den har nu utvecklats så att forskarna uppe bygger om Maslows behovstrappa, för den känner ni till. Ja, den börjar ju med fysiska behov, mat och vatten och sånt. Sociala behov, vi vill ingå i någon form av grupp och vi behöver sociala relationer, och sen har vi det här med självförverkligande. Väldigt förenklad modell har jag gjort här nu. Och nu är forskarna överens om att det är så här det ser ut. De sociala behoven ligger först. Därför att man har kunnat se, vad är det som händer i kroppen? Vad är det som händer i hjärnan när man inte är trygg med sina sociala relationer? Jo, det är samma impulser som man kan mäta som händer när du inte har tillgång till mat. Det finns en modell som är jättespännande, så är ni lite intresserade av det här så tycker jag att ni kan läsa den forskningsartikeln, ligger med, den heter SCARF-modellen. Är det någon som har hört talas om den? Det är en herre som heter Rock på Neuro Leadership Institute i New York, där jag går och läser också. Han har gjort den. Och bara en liten sån här parentes jag kom på nu, att när man pratar om det här med grupp
och att vara inne i gruppen ute. Man har också forskat mycket kring det här. Får man lov att vara annorlunda? Får man lov att sticka ut ur gruppen? Och då kan man säga så här att ja, det beror på två saker. Det ena är faktiskt statusen. Ju högre status du har i gruppen, ju mer annorlunda får du lov att vara utan att de andra reagerar. Det andra är att det situationen betyder så himla mycket. Så jag säger så här då, va? Titta här, ska du få se. Den här, va? Den passar ju jättebra på fredag när jag ska gå på kräftskiva, eller hur? Men den kanske inte gör sig på föreläsningen här. Det är det som är så intressant, att det situationen betyder så mycket. I vissa sammanhang går det bra. Då är det bara kul. Och det kanske är någonting också som får oss att kitta ihop med andra. Men i andra sammanhang blir det jättelöjligt. Eller hur? Men ta bara det här, nu är jag svartklädd. Det är nästan alla konsulter, framförallt de som är på scenen. Jag tänkte, kan jag verkligen ha en med lite röda grejer i? Det kanske syns för väl. Så att man är så. Men om jag hade varit här med, var klädd helt i gult. Det hade liksom stuckit ut på något sätt. Och vi vill inte sticka ut i fel sammanhang med fel människor som vi inte känner. Vi vill vara trygga med dem först. Och att ha en status i en grupp, det är ett sätt att bli trygg med andra. Så det är det här man pratar om, att ha en tydlig roll i gruppen. Att veta att man är viktig och har en funktion. Och att den också är accepterad och behövd av de andra. Vi pratar om det här med visshet, att veta vad som händer, att vara trygg i det. Vi vill ha någon känsla av att jag, även om jag inte vet vad som händer, så vill jag veta att jag inte får veta vad som händer. Man vill ha informationen. Och autonomin, en upplevelse av kontroll, och det innebär inte att man behöver ha kontroll och kunna påverka, men man vill känna det som att jag är delaktig och kan påverka. Och samhörighet, det som bygger tillit och som skapar trygghet. Och sen har vi det här med rättvisa. Och då menar forskarna att om de här fem inte är check på dem, så kan man aldrig i en grupp ens prata om att börja samarbeta. Därför att energin går åt till att försöka lösa de här sakerna i gruppen. Och det här är ju ingenting man löser med att man sitter och pratar, utan det här sker ju någonstans i energierna under bordet, i spelet emellan. Man kan testa en grupp väldigt enkelt genom att checka av. Vad händer om man börjar dela ut lite praktiska förmåner till någon eller några i gruppen? Någon kanske får lite mer lön eller så. Och då kan man se att i en omogen grupp så finns det ingen ursäkt för orättvisa. Det måste vara rättvist. Men i en mogen grupp, där kan man hantera orättvisa på ett helt annat sätt. Men det är jätteintressant att den här forskningen faktiskt nu också omkullkastar den psykologin och det tänket kring ledarskap som vi har haft med oss så länge under så många år. För nu pratar man om att det här är grundjobbet när man är ledare. Du måste kunna få människor att känna av det här och kunna verka tillsammans och vara trygga i en grupp. För om vi inte gör det så går energin åt till det här ändå. Och då kan man inte samarbeta. Man får ingenting gjort. Nej, jag tror inte jag hade dem mer. Nu är klockan 20 över, va? Ja. Tack så mycket! Vilket inte hindrar att jag blev jättenyfiken på den där bilden som var där omvända som du tryckte bort. Ja, med. Ska jag visa det? Ja. Jag kan göra det. Det här handlar om prestation. Man säger så här att det finns en del i forskningen som handlar om det här. Det kallas för the sweet spot. Och på svenska så säger man ibland det omvända U-et. Och det handlar om att hitta sin prestationspunkt. Alla har en punkt där vi presterar som bäst och som mest. Och man kan kalla det för flow också.
Och då kan man tänka så här, att det är beroende av två egenskaper i mig som människa. Jag måste känna en viss spändhet. Ja, men annars går man ju inte upp på morgonen om man inte känner liksom det här att ja, men jag måste ju liksom göra det här nu. Och man måste också känna att man vill prestera. Och de här är beroende av framförallt två signalsubstanser. Det ena är adrenalin, alltså hjärnans adrenalin. Det heter noradrenalin. Det handlar om det här med att känna att jag beredskap, man får upp liksom blodflödet och man liksom kavlar upp armarna och man bestämmer sig att nu ska jag göra det här. Lite stress, en lite stressande känsla. Och det andra är ju dopamin som handlar om intresse och lust. Och när de här är i balans hos en individ, det är då man presterar som bäst. Och då behöver man försöka fundera på vad är just min optimala blandning? Vad behöver jag? Behöver jag med mig en orm varje gång jag ska träffa min chef för att känna att det är lite spännande att träffa honom? Eller behöver jag ha en rolig hatt på som gör att jag tycker att det är lite roligare så att mitt dopamin stiger? Och man kan förändra det här själv. Det är det jag tycker är så fascinerande. Man kan höja sin egen adrenalin nivå genom att tänka på någonting som skrämmer en. Så är man rädd för sådana så kan man tänka på ormar, för då höjer man upp den. Eller spindlar, eller i mitt fall är det karar jag är rädd för, så att det går väldigt rätt. Och så kan man också tänka, vad är det som får mig att bli intresserad? Vad är det jag vill ha? Vad är det jag vill ha som jag gärna liksom dras till? Och så lite glädje på det, för då höjer man dopamin. Och så kan man försöka leka lite med det och fundera på när är det jag är som bäst. Så det är jättefascinerande. Nu kanske jag ska ta med hatten också. Tack snälla. Mats, kan inte du komma upp också för de här? Är det någon i publiken som vill fråga utifrån det här? För det här är ju verkligen dynamit dessa sista stunder, minuter, att förstå att de här förutsättningarna för samarbete måste finnas på plats innan man ens kan förvänta sig något resultat. Vill du kommentera det först, Mats, på något sätt? Ja, det är väldigt intressant, för när man lyssnar på Maria första gången här så det är ungefär som när en traditionell förvaltningschef i social omsorg sitter och lyssnar på väldigt mycket ny teknik som ska förändra hennes värld. Hon kan sitt område i detalj, men det här kan hon ingenting om. Och precis det har ni fått till er nu här idag lite grann. Det här är ett område, ni behärskar en arena, men det här är något helt annat. Och jag säger att det här området, det käkar struktur till frukost. Det kan man faktiskt ta med sig och fundera lite på. Och det är väl verkligen något att smälta, att det gäller att skapa den här biokemin. Tänk att vi har ett inre apotek som sprutar ut olika biokemiska substanser som påverkar hela vårt välbefinnande beroende på hur rädda vi är, eller hur förtjusta vi är, och hur spända vi är, och hur rädda vi är för män, och allt möjligt som spelar in. Jag tycker att det har varit väldigt fin avrundning att få det här, och jag tycker att då kan man dessutom, att du är så generös att du delar med dig. Då ska vi se att vi får den bara, den mailadressen. Det är också så vi fick en fråga vad det gäller presentationerna. Nej, nu försvann den här. Går du sätta på den igen? Kan vi bara få Marias sista slide där, tack, med mailadressen. Ja, men jag kan fixa de det. Övriga presentationer som föreläsare är generösa nog att dela med sig av, de kommer att finnas på e-förvaltningsdagarnas hemsida för de som önskar ta del av dem, för det har blivit väldigt mycket anteckningar annars. Så på e-förvaltningsdagarnas hemsida, eller hur, kommer de att finnas. Så där kommer ni att kunna leta rätt på dem. Och där kommer då vi även att lägga upp din, Maria, och för de som vill fördjupa sig. Har vi fått tugga igenom alltihopa helt enkelt? Ja, vi tränar oss i uthållighet och nu är vi strax där. Här kommer de också. Ni ser där, ja. Där har ni mejladress. Vilken läcker, vilken härlig. Nej, jo. Den syns där borta. Ja. Mm. Så att ni får jättegärna, då mejlar jag presentationen till er bara. Mm. Då tycker jag att vi ger mycket varm hand till denna avslutning. Och då kommer Paula Asanoy som har haft hand om publikum. Ja, och jag känner mig som ett stort rättvänt U.
Ja, det har varit jättekul. Tack alla ni som har bidragit till att göra de här Publicom-dagarna till det blev. Stort tack för mig. Och ska vi säga någonting om framtiden när vi träffas igen? Mm. Du vet allt. Ja, offentlig chef i januari 18-19 i Uppsala. 18-19 januari. Ja. Och det är egentligen så mycket vi kan säga. E-förvaltningsdagarna. Vet du någonting om det? Du menar upphandlingsdagarna? Mm. Jag vet att det är januari, men jag vet inte mer i detalj. Nej. Men det kommer ni säkert att få utskick då, samtidigt som man ber om lite feedback på dessa två dagar. Så att jag tycker det känns tryggt att bo i Sverige när vi förstår att det är så mycket kompetens som är ackumulerat nu. Och önskar er väldigt varmt lycka till i framtiden med att implementera alltihopa. Och få Sverige att flyga högt och nå alla mål. Tack snälla för oss. Tack så mycket. Hörrni, visst har vi två helt fantastiska moderatorer, eller hur? Och innan ni smittar iväg nu så ska jag bara passa på från arrangörshåll att tacka er så jättemycket för två fantastiska dagar och jättefina prestationer. Toppen. Tack snälla. Tack så hemskt mycket. Vad gulligt. Tack snälla. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra.